vidare. Idag så inleddes ju FNs klimattoppmöte i New York. Samtidigt så sitter några forskare i Lund i en tvärvetenskaplig bokcirkel och diskuterar in i dem på ett sätt som man blir lite blasé om att det är väldigt mycket tv. Det här är otroligt bra. Och där fick jag många priser. Tack, Judith Perlin. Vi går vidare. Idag så inleddes ju FNs klimattoppmöte i New York. Samtidigt så sitter några forskare i Lund i en tvärvetenskaplig bokcirkel och diskuterar vår tids största ödesfråga med utgångspunkt i skönlitteraturen, den så kallade Clive-Fi-genren. Allting som handlar om framtiden är ju förkortet. Den pratar om trender och trådliga framtider och så vidare. Men det är ju fortfarande så att framtiden är inte. Så att alla verktyg vi har för att skapa framtider och prata om framtiden tycker jag är intressanta. De forskar i hållbarhet, i statsvetenskap och kollektivtrafik bland annat. Och böckerna de diskuterar kan sorteras in under begreppet klimatfiktion, eller cli-fi om man så vill. Berättelser om en nära framtid där klimatet förändrats radikalt. Det har handlat om Al Lundes Brå. Det har handlat om Floodland av Marcus Sedgwick. Och på bordet idag, Green Earth, skriven av kungen av cli-fi enligt många, Kim Stanley Robinson. När vi börjar se vad litteraturens värld kan göra med klimatfrågan och när vi kan se hur människor identifierar sig i romanens form till exempel, vad det är att ställa om till ett annat samhälle, vad det är att leva i ett förändrat klimat, så ger det otroligt mycket. Klimatfiktionen utgår ofta från vetenskaplig fakta och ger i sin tur något tillbaka, en berättelse om människor och möjlighet till inlevelse. Många pratar om att de känner klimatångest och liknande. Jag tror att en del av det är att det finns liksom en brandklippa som är framtiden. Där vi inte vet vad som kan hända. Och då hamnar vi ofta i att det blir extrema dystopier. När mänskligheten försvinner och liknande. Det kan bli krig överallt. Och att då läsa olika scenarier gör att vi fyller vår fantasi. Och kan då leka bättre med vad som kommer hända. Kanske då börja prata om vilken framtid det är vi vill ha istället. Och det är märkvärdigt när forskarna med koll på klimatets förändringar träffas så här. Och de ger uttryck för hopp. I skarp kontrast till de prominenta författare som på senare tid menat att det redan är kört. I have to say I find it very tiresome after studying and researching and writing about climate for 20 years to have people swoop in and declare I've read the science and it says it's over. I don't find that accurate. It's not a view of human nature that I share. So you're hopeful? Hope is inspired by action. I find the more groups like this of people who are both thinking deeply about the problem and not just thinking but actually aligning our behavior with the future that we want, both in our own lives and how we interact with others and how we push on systems to get the changes we need, that's what gives me hope. Mm.